Ja, en domarkarriär avslutas idag. Ja. Per Backlin, Njurunda. Japp. Gjorde sin sista match idag i Medelpadsallsvenskans avslutning mellan Sund och Lycksta. Mm. Det blev en del visslingar och en del gula kort. Idag var det, det var lite grann, men det var, jag tror det var mycket prestige i den här matchen också. Ja, Sund ville ju inte förlora. Nej, och Lycksta ville ha lite revansch för... Jag vet inte, det var något strul där tror jag, hur de lades upp serien i början. De fick ju sönder första matchen. Ja. Det var väl lite surt här också. Nej, och så vill ju både Oliver Vidal och Samuel Keflit vinna skytteligan. Ja, jag menar. Ja. Nej, men jag tyckte det var bra match ändå. Jag tyckte det var en skaplig fyra faktiskt. Ja, ja, och jag dömde din första match. 2000. Ja. Eller 20-årsjubileum. Jajamän. Så att det blev 20 år då. Spelade du aktivt tidigare? Spelade lite grann. Jag är väl uppfostrad i Kuben egentligen. Men jag spelade väl aldrig någon, just så mycket A-lag med dem. Jag spelade med Söder, så jag var i Främsta när de var fyra. För många år sedan då. Många år sedan? Ja. Ja, det var svartvitt på tv. Ja, ungefär så. Nej. Det var när jag lirade. Ja, ja. Är det någon speciell match du kommer ihåg från alla dessa år som etsat sig fast lite extra? Ja, oj. Det är många matcher som men jag har väl haft någon. Jag vet att jag hade ju någon trea i Jönsele. Det var väl sista gången jag skulle döma i trean. Var de hade en massa engelsmän? Eller? Ja, det var litauer och okay. Vitryssar. Och, då vart vi jagade till omklädningsrummet. Okej, okay, du är ute och plockade fram. Det vart 0-0 men vart jagade till omklädningsrummet ändå. Okay. Så det kommer man väl ihåg, kan jag säga. Och varför slutar du nu då? Ja, jag har väl, det är väl så att man är ju 52 år nu. Jag har problem med ett knä och kroppen börjar göra sig påmind. Det tar för lång tid att återhämta sig, tycker jag. Jag har hört att det var någonting annat som lockar. Ja, det är också. Jag åker ju mycket husbil på helgerna, vet du. Så det är väl lite jobbigt att man är upplåst både lördag och söndag och på hösten och även då i början av våren. Så att tar väl lite för mycket tid. Det är lite annat som drar just för tillfället. Så du tar med liksom visselpipa, korten och delar ut i vansinniga trafikanter? Ja, när de ställer sig fel på campingen. Ja. Ja, vi vill tacka Per Backlin för de här 20 åren. Tack själv. Och vi hoppas naturligtvis att kroppen ska gå till sig efter lite husbilsåkande och att du kanske kommer tillbaka. Du har ju haft ett par pauser tidigare. Jag har haft någon paus förut, men det har inte känts likadant som nu då. Men man ska aldrig säga aldrig. Ja. Är du välkommen tillbaka? Tack. Ja, tack.